Så, vi ska titta på hur man kan göra del 1 på det här provet. Den första uppgiften är att derivera 2x upp till 2 plus y upp till minus 3x. Och då kan man göra det på följande vis. Att 2x upp till 2 plus y upp till minus 3x. Ja, ska vi hoppas på skärpa här också. Bra. Derivatan till det här. Det här är ju ett polynom. Det har ett x i basen och en heltalsexponent. Vi flyttar ner den så det blir 4, 2 gånger 2. Och så sänker vi den ett steg. Det är en exponentialfunktion med basen e. Så minus 3 kopieras ner framför. Och då blir det minus 3e uppe i minus 3x. Det där är precis samma som tidigare. Så ett procedurspoäng för att lösa den första delen och ett procedurspoäng för att lösa den andra delen. På nummer 2 ska vi beräkna den här integralen från 1 till 2 av 10 minus x upp till 3 dx. Vi ska helt enkelt beräkna den integralen. Och då behöver vi ta fram en primitiv funktion. Och den är 10x, eftersom deriverar jag 10x så får jag tillbaka 10. Och sen så ska vi ta x upp till 4 delat på 4. För deriverar jag den här så sänker jag med ett steg, det vill säga till 3. Jag multiplicerar ner 4, men den tas bort av den. Så det blir med andra ord x upp till 3. Från 1 till 2. Där får man ett poäng för att ha tagit fram rätt primitiv funktion. Sen ska vi sätta in 2 och hålla tungan rätt i mun. Det är på 4 minus. Ska vi sätta in 1 på x-plats. Och här kommer det bli lite bekymmer med 2 minustecken innan en parentes där. Det hoppas jag att vi klarar av. Så då blir det, vad blir det här då? 20. 2 upp till 4 är 16. Delat på 4 blir minus 4. Minus 10 minus en fjärdedel. Det här blir 16. Och det här blir, om vi vill ta det i decimalform, 9,75. Så svaret blir 6,25 areaenheter. Så för att gjort resten rätt, ytterligare ett poäng. Primitiv funktion, ett poäng. Resten rätt, ett poäng till. På trean så vet vi att sinus för 63 grader är 0,891. Och vi ska bestämma vad sinus för 117 grader är. Om vi tittar på bilden som är med här och använder den på något smart sätt. Sinus för 63 grader ska vara 0,89 ungefär. Det betyder ju att 0,89 är ungefär där. Och så har vi vinkeln som är ihop med det. Det är den där vinkeln. Den är 63 och då är det ungefär 0,89 där uppe. Så vet vi ju att på andra sidan här så har vi precis samma y-koordinat. Ska vi se. Där någonstans. Och då är det 63 på andra sidan. Men eftersom vi inte därifrån vi mäter vinklar utan vi mäter från positiva x-axeln, den där vinkeln. Så är den 180 minus 63 och det råkar just vara 117 grader. Och de har ju samma y-koordinat. Så att det är precis samma sak. Sådär. B-uppgiften däremot är kanske något mer invecklad. Vi ska ta reda på för vilka vinklar cosinus v är lika minus 0,891. Och då har vi ju att x-koordinaten ska vara någonting sånt. Det vill säga här borta någonstans, där kanske vi har det. Så det innebär ju att det finns två stycken vinklar som är ihop med det där. Dels vinkeln som går hela varvet dit. Och dels vinkeln som går ända hela vägen dit. Och då skulle vi kanske kunna titta efter symmetrier i detta på något sätt. Om jag
här emellan kommer det vara 90 grader. Och det kan man ju se på att om det där nu var därifrån till dit så är det 0,891. Och därifrån till dit är det 0,891. Så ser ju den här figuren med den där inritade i. Det är precis samma läge som vi har här. Med 63 grader där. Och då är det 63 grader där. Så det betyder ju att den här vinkeln som är ihop, som går ända därifrån och hela valvet runt dit, måste vara 90 grader plus 63. Det får man ett C-poäng för. Det vill säga att vinkeln V som gör att kosinus är minus 0,891 är alltså 90 plus det där. Det vill säga 153 grader. Och den andra vinkeln, det vill säga vinkeln hela vägen fram dit, för där har vi en x-koordinat som också är minus 0,891. Och nu börjar det bli lite rörigt här i min bild, känner jag, men vi ska väl kunna lösa ut det här i alla fall. Då kan vi ju se på symmetrin här att det där är precis en spegelvändning av den där, så det borde ju betyda att det där är 63 grader. Det är ju precis samma läge som det där, fast vi har både spegelvänt det och roterat det, men det är precis samma läge, så den där är 63. Men vi mäter ju vinklar därifrån. Så det där är ju 180 och det där, om de där är 90 tillsammans, så borde ju det vara 27 grader. Det betyder ju att det där är 180 plus 27, det vill säga 207 grader. Om man fått en av de här rätt får man ett C-poäng, båda rätt, ett A-poäng dessutom. Fyran då, så undrar vi om den här punkten 3,5 ligger på cirkeln x kvadrat plus y minus 1, det blir 2 lika med 25. Och om den gör det så ska vi kunna sätta in 3 på x-plats och y lika med 5, 5 på y-plats, så det ska gå ihop. Så vänsterledet blir då 3 upp till 2 plus 5 minus 1 upp till 2. Och det är 9 plus 16 och det är 25. Så vänsterledet och högerledet är lika. Hade de inte varit det så hade punkten inte legat på linjen. Sen ska vi lösa ekvationen. Den här ekvationen. X upp till 3 minus 4x lika med 0. Och då kan vi göra igen till exempel faktorisering. X upp till 2 minus 4 är lika med 0. Här ser vi att det där kan vara 0 om alltihopa är 0. Eller så är det där 0. Om den där är 0 så betyder det just att x ska vara lika med 0. Om det ska bli 0 här inne så har vi ju två stycken lösningar till det. Vi har antingen 2 eller minus 2. Och här får man faktiskt bara poäng om man har med alla tre lösningarna. Så första steget, faktorisera den. Det finns ingen PQ-formel som vi har lärt oss eller något liknande för den där. Vi måste faktorisera den, där ser vi att x ska vara lika med 0. Om det här ska vara lika med 0 så betyder det att den andra faktorn ska vara lika med 0 också. Så, då fortsätter vi med uppgift nummer 6. Vi ska bevisa att om funktionen är sådär så är derivatan sådär med hjälp av derivatans definition. Och då kommer man få ett poäng för att sätta in x plus h och x och allt det här på rätt plats i den här funktionen. Så att vi ska man nog sätta in x plus h på rätt plats här. Då kommer det ersätta x:et på båda ställena. Så istället för bara x så skriver x plus h. Och sen här minus f av x och då sätter jag in det där. Här behöver vi vara noga med en parentes runt det här. Så att det var minus innan där då. Sen utvecklar vi den där. Jag multiplicerar in den där samtidigt. 3x kvadrat plus 6xh plus 3h kvadrat minus x minus h. Minus 3x kvadrat plus x på grund av minustecknet där innan. Delat med h. Vad kommer att
försvinner då den och den tar ut varandra. Den och den tar ut varandra. Det betyder att det kommer bli 6xh plus 3h kvadrat minus h delat med h. Och så vill vi förkorta bort ett h nu, för fortfarande nu så sätter vi in h lika med 0 där och där, så blir 0 delat på 0 och det vill vi undvika. Så vi bryter ut vårt h för att förkorta bort det. 6x plus 3h minus 1 delat med h. Här kan vi förkorta bort h uppifrån och nerifrån. Och det är någonting vi alltid ska sikta på att göra när det gäller derivatans definition. Så det blir 6x plus 3h minus 1 kvar. Och när h går mot 0, som är ganska enkelt att se vad som händer nu, så kommer den där bli 0. 6x och minus 6 kommer vara kvar. Så därför slutar jag att skriva limes h går mot 0 när jag låter h går mot 0. Så inga sådana här pilar att det går mot det där eller någonting sånt. Det jag skulle kunna gjort från början var att inte skrivit att derivatan är lika med det här gränsvärdet, utan bara tittat på det här, förenklat det och på slutet skrivit att det går mot det där när h går mot 0. Men om man skriver med derivatan hela tiden så kommer det vara så här. Ett c-poäng får man för att ha lyckats sätta in det på rätt ställe i våran funktion. Ett a-poäng får man om man kommit dit men har till exempel inte skrivit med det där eller gjort någon blandning av de här godtagbara sätten för kommunikation. Bra. Vi ska gå på del 2, uppgift 7. Så har vi i koordinatsystemet syns grafen till funktionen f av x och dess primitiva funktion stora f av x. Vilken av funktionerna är lilla f och vilken är stora f? Motivera varför. Då kan man ju säga så att vi skulle kunna titta på någon av funktionerna. Och det är kanske enkelt att se där derivatan är 0. Om vi tar den streckade funktionen så tänker vi att det är den primitiva funktionen. Det vill säga när vi deriverar den så ska derivatan bli 0. Tittar vi där och går rakt upp så ser vi att det skulle kunna vara så att den är 0 ganska nära i alla fall. Tittar vi vidare på den streckade sen ser vi att här någonstans precis innan x är lika med 1 så är derivatan 0. Men här ser vi tydligt att derivatan är 0 när x är 0. Så det verkar inte vara den här som är den primitiva funktionen. Vi kan ge lite kolla på den andra då. Om vi tittar på den här, när derivatan är 0 där, så ser vi att rakt under där så har den andra y-värdet 0. När den här någonstans där har derivatan 0 så har den y-värdet 0. Tittar vi på den heldragna, när den har derivatan 0 så är y-värdet 0 på den andra. Det betyder ju att den streckade var f av x och den heldragna var stora f av x, eftersom om det där är en primitiv funktion så är derivatan av den där. Man kan skriva det jag sa nu ungefär. Vi ska använda grafen nedan för att bestämma den här. Integralen från 0 till 1 av fx dx. Från 0 till 1, då är det den där delen vi ska bestämma. Och sen ska vi fundera på vad talet. Eller ja, just det. Vi har inte bestämt det klart, förlåt mig. Här kan vi räkna ut med geometriska formler. 1 gånger 0,5 delat på 2. 1 gånger 0,5 delat på 2. Då blir det 0,25 arienheter. Och nu ska vi då bestämma talet a så att integralen av funktionen är dubbelt så stort som i svaret innan, det vill säga att arean blir dubbelt så stor. Och om vi integrerar ända till 2 så får vi ju 2 gånger 1 här på 2, det är ju 1. Så det blir mer än dubbelt så stor. Så här är det lite svårt att göra den här uppskattningen faktiskt. Att det kommer nog hända någonstans här emellan, typ där kanske. Att den där biten är dubbelt så stor, eller är lika stor som den där biten, det vill säga att den där delen
hela triangeln är dubbelt så stor som den mindre där. Och där krävs inget exakt svar på, men att A är ungefär 1,5 i alla fall skulle man kunna svara med. Då ska vi se på uppgift 9 då. Jag ska ta lite rutat papper. Och där står det så här. Vad kan f av 5 vara om vi vet att f av 2 är lika med 3? Och derivatan ligger mellan 0 och 2. Okej. Då skulle vi kunna rita det här som en graf kanske. Just 9. Jag säger så här nu att 2 rutor är ett steg. Får hoppas att det räcker. F av 2 är lika med 3. Och så ska vi ta reda på vad det betyder. Att f av 2 är lika med 3 betyder att när x är 2 så är ju 3. Och sen så ska derivatan vara lite större än 0 men mindre än 2. Större än 0 på den här funktionen betyder att den, om vi tänker att den skulle vara 0, så kan det betyda att den lutar ingenting alls då. Och f av 5, om vi har x lika med 5 där, 1, 2, 3, 4, 5, x lika med 5 där, om den inte lutar alls, så har den inte kommit någon högre heller. Om funktionen skulle se ut så där, så lutar den inte alls. Då skulle ju f av 5 kunna vara 3 också. Om den lutar som mest då, så skulle det betyda att den har lutningen 2. Oj, det blir inte så vackert. Men då skulle det kunna se ut så där. Den här funktionen kanske ser ut, den ligger här någonstans emellan. Ja, något sånt där kanske. Konsekvensen blir ju i alla fall att den kan ligga någonstans emellan här. För lutar den maximalt hela tiden, då kommer den dit upp. Lutar den minimalt så kommer den dit. Ser det ut så här någonting så kommer den dit. Och det där sa vi att det var ju y lika med 3. Och om vi säger att den lutar maximalt, det vill säga 2 steg uppåt hela tiden. Så har den ju på de här 3 stegen som är emellan. Den började på 3. Och den ökar i sådana fall 3 steg x-led, det betyder 6 steg i y-led. Så det innebär att här uppe har vi y lika med 9. Men nu kunde den ju inte vara precis ha lutningen 0 hela tiden och inte 2 hela tiden. Så det betyder ju att funktionsvärdet av 5 måste ligga här emellan. Det vill säga att så där skulle det se ut. Och det kan inte vara lika med heller. Så det där med någon sån här motivering från en bild kan ge ett A-poäng. Ska vi se om vi ska hinna med en uppgift till här. Ja, men det gör vi. Vi tittar på den här. I koordinatsystemet nedan syns grafen till funktionen g av x. Funktionen g av x är en primitiv funktion till f av x. Bestäm ungefärligt den där integralen. Och då är det ju så att en integral är ju alltid samma sak som den primitiva funktionens värde i slutpunkten minus startpunkten. Och den primitiva funktionen nu, det var ju just g av x. Så då får vi väl kolla då på grafen. G av 3 kan vi läsa av där. Det är typ 3,5. Och g av 1, det är precis 3. Så det där blir 0,5 arealenheter. Det är mycket lätt att missta sig här och tänka att vi ska räkna ut integralen av g av x. Det vill säga räkna rutor här under. Men det var ju inte uppgiften, utan det är ju av f av x när vi vet att g av x är den primitiva funktionen. Vi är med 11 också. Ett föremål släpps 20 meter från ett 20 meter högt hus, hastigheten ges av f av x meter per sekund, x mäts i sekunder från tillfället då föremålet släpps, bara upp de olika tolkningarna A och D med beteckningarna A till F, endast ett alternativ möjligt per tolkning. Då tänker jag faktiskt göra så att
Jag tar, börjar med D. Momentanhastigheten vid 2 sekunder. Momentanhastigheten är just det vi har fått när det står hastigheten. Det står inget om medelhastigheten, då är det just momentanhastigheten. Momentanhastigheten vid 2 sekunder. Det betyder att det ska ju vara F av 2. Så det är ju i sådana fall G. Det där blev nog lite tryckfel. G ska det vara det. Och sen så ska vi ta den där sen då. Hur högt är föremålet vid 2 sekunder? Då kan man ju säga så här att om det där ger hastigheten så är den primitiva funktionen positionen. Och positionen kan vi ju bara få reda på om vi har något begynnelsevillkor. Det vill säga att vi vet att när tiden startar så är vi 20 meter upp. Det vill säga det är F som ska in på den. Fallsträckan, det är ju integralen till skillnad från primitiva funktionen som ger positionen. Så det måste vara den där. Och sen kommer luringen då. Medelhastigheten, det är ju sträckan delat på tiden. Om vi nu sa att fallsträckan är det där och tiden var 2 sekunder, så måste det vara det sista alternativet som är sträckan delat på tiden. Det är lätt att missta sig för den där. Men det där är ju skillnaden mellan start- och sluthastighet delat på 2, och det är ju inte säkert att det blir rätt. Så det är J. Och det är väl den första egentligen där som är den absolut svåraste. Så man kan ju säga att det är typ där man får A-poänget för. Men bedömningen är så här. Om du har 2 rätt av någon av de här så får du ett E-poäng. 3 rätt C-poänget och 4 rätt A-poänget. 12:an tar vi i nästa klipp. Så, vi ska fortsätta från uppgift 12. En bils hastighet via den här funktionen i meter per sekund x antalet sekunder från starten. Hur långt har bilen kommit när den är uppe i 100 km i timmen? 100 km motsvarar så där många meter per sekund. Då kan man ju säga så här, till att börja med så kan man ju säga att hur långt den har kommit ges ju på något sätt av integralen när vi känner till sträckan. Och vi behöver ju få reda på hur länge har den åkt då, när den är uppe 100 km i timmen. Så man kan få ett e-modelleringspoäng för att antingen ha tecknat en integral här. Eller för att börja räkna ut när det här är lika med 100. På något sätt. Så vi kan väl göra det då. Då ska vi se. 1000 gånger x delat på 36 upp till 2 är lika med 100. Och nu får vi tänka till på att allt är uppe till 2 där. Jag delar med 1000 på båda sidorna först. Eller så har jag delat upp till 2. Det blir 0,1. Och sen så tar jag roten ur det där. Då får jag plus minus roten ur 0,1. Och sen så ska jag multiplicera med 36. Plus minus roten ur 0,1 gånger 36. Och där får man göra med en miniräknare till eller någonting sånt där. Där skulle man ju också kunnat bara slått in i GeoGebra till exempel direkt. Och fått fram då att det här är lika med plus minus 11,38 sekunder. Det stämmer väl bra. Bra. Och minus 11,38 sekunder kan det ju inte vara. Eftersom det skulle ju innebära att det var innan bilen startade. Sträckan nu ges av 0 till 11,38 sekunder har den här funktionen. Sådär. Och då dyker det upp det lilla bekymret att den där är ju med där nere. Och som sagt, om det står ett bråk uppe till 2 så gäller det ju båda då. Så
Då skulle vi ju kunna säga att det är samma sak som det här. Och så blir det lite lättare att hitta en primitiv funktion. För det här är ju en konstant, den kommer bara vara med oss fortfarande. Så det blir 1000 delat på 36 upphöjt 2. Gånger x upphöjt 2, det är x av onödigt steg. Då tar vi fram en primitiv funktion det här. 1000 delat på 36 upphöjt 2 gånger x upphöjt 3 delat på 3. Från 0 till 11,38. Och när jag sätter in 0 här så kommer allt bli 0. Så det blir helt enkelt 1000 delat på 36 upphöjt 2 gånger det svaret jag precis fick upphöjt 3 delat på 3. Ta gärna med fler värdesiffror än vad jag gjorde där nu. Och det kan jag göra med hjälp av miniräknaren. Så 1000 delat på 36 upphöjt 2. Och så vill jag vara säker på nu att jag multiplicerar det här nu med mitt svar upphöjt till 3. Och sen vill jag vara alldeles för säker på att den delar alltihop med 3. Sätter in en parentes extra. Och då har den kommit 379,4 meter. Det är något som känns lite långt här. Aha! Crap. Det skulle ju inte vara ett 100 där. Det skulle ju vara ett 27,78. 27,78. Så det ska ju givetvis då påverka allting här hela vägen helt enkelt. Så det blir ju roten ur... Ja, ni har ju vad som händer då. Jag kan göra den korrigeringen också. Så... det ska ju bli roten ur 27,78 delat på 1000 istället gånger 36. Så det är 6 sekunder där, eller 6,000 till och med. Och då kommer det ju bli 6,000 där också och där också. Så det innebär att det blir ju där med. Klantigt av mig. Men vi får leva med det. Delat på 36 upphöjt till 2 gånger 6 upphöjt till 3 delat på 3. Så. Det blev 55,56 meter. Där har vi svaret. Men då ska vi se. Vad får man poäng för? Ett är poäng som sagt var för att antingen göra den där, lika med det där, eller ställa upp att sträckan är så här. Och så får man, där vet man ju inte om då att det är 6 där uppe, utan då får man ju säga att det är A eller någonting sånt där. Och ett C-modelleringspoäng för både och. Alltså att man har både den och den rätt. Och det sista poänget för att komma fram och lösa den här integralen, komma fram till att så där långt har den kommit. Sen står det på B-uppgiften, en annan bil ökar sin hastighet på ett annat sätt men kommer upp i 100 km i timme på samma tid. Kan den ha kommit längre? Motivera hur du tänker. Och då kommer jag inte skriva ner det här, men jag kan rita ner en graf. Den här första bilen som vi hade, den kom ju upp i det här 27,78 på 6 sekunder. Och det var en andra grads funktion, så den såg väl ut någonting sånt där. Arean under kurvan är ju hur långt den har kommit. Så frågan är, om det är en annan bil som till exempel ökar sin hastighet linjärt sådär, så har den ju kommit upp till den där hastigheten på samma tid, 6 sekunder. Men här är ju arean under kurvan mycket större. Eller mycket, den är större i alla fall. Så att man återger det här resonemanget på något annat sätt den ökar på. Upp till den där hastigheten på samma tid och hänvisar till att arean är större till exempel. Eller man ger ett exempel på en annan funktion som efter 6 sekunder har den där hastigheten och så tar man och integrerar den. Så
kommer man få ett A-poäng för resonemang där. Att så kan det mycket väl vara. Tar vi och tittar på 13 då. Den här trädgårdsuppgiften. Och den har formen av en fyrhörning med mått och vinklar som bilden visar. Och vi ska bestämma arean. Och då skulle man ju kunna tänka sig att man delar in den på den här ledden. Typ sådär. Och så gör man beräkningar med båda de två. Eller så gör man på det andra sättet att man delar in den sådär. I en triangel där och en triangel där. Jag väljer att ta alternativ nummer 2, även om båda är lika korrekta. Så du säger ju att sinussatsen här, att den ena då, vinkeln emellan, gånger intilliggande sidor delat på 2. Så 3 gånger 3 plus sinus för 108 grader delat på 2. Den andra delen, den här delen, är ju intilliggande sidor, mittenvinkeln är det där. Så den är då 7,9 gånger 7,9 gånger sinus 36 delat på 2. För räkna ut båda de där två och lägga ihop dem. 9 gånger, ska vi se bara så den är inställd på grader. Sinus för 108 delat på 2. Det är ungefär 4,28. Och så har vi 7,9 upp till 2 gånger sinus 36 delat på 2. Det blir ungefär 18,34. Så de där sakerna plus varandra, 4,2797 blir 22,62 någonting. Arean-enheter faktiskt i det här fallet. Man kommer få lite annat svar om man gjorde på det andra sättet. Och det beror på att det där egentligen är en avrundning. Så man kan få någonting i närheten men lite annorlunda. Tar vi de två sista uppgifterna i nästa. Så, skriva på 14 och 15. Då är det så här att när man lyfter ur kontrollstavarna i en kärnreaktor börjar temperaturen öka exponentiellt i reaktorn. Det vill säga, lyfter man ut de här så börjar de här urangrejerna bli jättevarma. Sänker man ner stavarna, det vill säga man trycker ner dem igen, avstannar processen och temperaturen sänks direkt. Så det blir svalare direkt så fort man trycker ner dem. Reaktorn kan som högst bli 500 grader varm av säkerhetsskäl, sen måste nog stavarna sänkas ner igen. Du noterar att 5 minuter efter att stavarna lyfts upp så har reaktorns temperatur blivit 100 grader. I det ögonblicket ökar temperaturen med 10 grader per minut. Så när man tar upp dem och så låter man dem vara där uppe. Efter 5 minuter är det 100 grader och då är det 10 grader per minut som är ökningen. När måste du senast sänka ner stavarna igen för att reaktorn inte ska bli varmare än 500 grader? Ja. Då kan det ju vara lämpligt att försöka fundera ut vad är det för någon slags modell för temperaturen i det här fallet. Så vi kan se efter hur lång tid som det är 500 grader. Och man kan få lite olika poäng här som jag ska försöka förklara varifrån de kommer. Så 14. Så. Det står ju att den är exponentiellt ökande. Så då är det ju en sån här funktion. Där y är temperaturen. Temperaturen i grader Celsius, om man vill ha det. Och x är antalet minuter efter start, det vill säga när man tog upp styrstavarna. Man skulle ju kunna säga att x antal minuter efter det tillfället när man tittar på det. Det vill säga att, men det är nog naturligast att göra sådär. Det här behöver ingå till exempel för att få kommunikationspoäng. Man faktiskt skriver vad det är för någonting och vilken enhet det är. För ett e-modelleringspoäng så skulle man kunna få poäng för att man ansätter den där funktionen och så vet man efter 5 min så är det 100 grader
Det skulle betyda att 100 är lika med C gånger A upphöjt till 5. Där skulle man få ett modelleringspoäng på E-nivå. Det står ju också att efter 5 min är hastigheten 10 grader per minut. Det betyder alltså att f' av x ska vara lika med 5. Eller att y' ska vara lika med 5 om vi följer beteckningarna från tidigare. Det där kan vi stryka. Okej. Y' då. Om det ser ut på det där sättet så är ju y' derivatan av en exponential funktion. Så den blir c gånger ln a gånger a upp till x. Och y' skulle vara 5. Så det betyder att 5 är lika med c gånger ln av a gånger a. Nej, 10. Förlåt mig, jag är för snurrig nu. 10 skulle vara där och x skulle vara 5. Den här ekvationen får man ett C-modelleringspoäng för. För att sedan få nästa C-poäng så bör man då bestämma C och A. Och då har vi det här lilla ekvationssystemet. Att 100 är lika med C gånger A upp till 5. Och 10 är lika med C gånger ln A gånger A upp till 5. Och det här ska vi försöka lösa nu. Och då kan man ju säga så här kanske att det finns en liten fuling att göra här. C gånger A på 5 är lika med 100. Så det skulle vi kunna sätta in där och där. Och ersätta C gånger A på 5 med 100. Men jag ska vara lite mer metodisk ändå. Så jag bryter ut. Vad ska vi ta? C ur ekvation 1. Då får jag att C är lika med A på 5 delat på 100. Substituera in i ekvation 2. Då sätter jag in det på den platsen där. Så då får jag A upp till 5 delat på 100 istället för C. Så får jag ln av A gånger A upp till 5. Och det här blev ju inte så kul om jag ska vara helt ärlig. För nu har vi A upp till 5 gånger A upp till 5. Och ln A. Det är ingen kul ekvation att lösa överhuvudtaget. Så vi stryker det här faktiskt. Det var en återvändsgränd helt enkelt. Vi testar att bryta ut A istället. Och se om det blir lättare. Blir det lättare överhuvudtaget? Nej, men herregud. Ja, nej. Förlåt mig. Förlåt min snurrighet här. Det var ju jättebra. Det var ju bara det att vi skulle vända på den. Sorry. Så vi gör precis samma sak. Nu förstår jag hur ni känner det. Ur ekvation 1. Det blir ju tokbra. Att C är lika med 100 delat på A på 5. Det blir mycket bättre. Förlåt min snurrighet, jag ska försöka skärpa mig. Då sätter vi in den i den andra, så substituera. Och då får vi ju 10 är lika med 100 delat på A på 5 gånger ln A gånger A på 5. Och det blir ju jättebra för de stryker varandra. Strålande. Så 10 är lika med 100 ln av a. Dela på båda sidorna och få 0,1 är lika med ln av a. Motsatsen är ju e i basen. Så vi får e upp till 0,1. E upp till 0,1. Det är ungefär 1,10517. Det låter rimligt att det ökar med 10% ungefär. Det här skulle man ju kunna löst med GeoGebra också. Helt okej, bara skriva in det här i GeoGebra som två olika kurvor. Till exempel, och bara få ut att det på ena annat sättet. Vi ska räkna ut C nu också. Så bestäm C.
Och då kan vi ju använda den där, till exempel c är lika med 100 delat på a på 5. Var noga med här att ni får med många värdesiffror. Så 100 delat på, kan vi ta answer uppe till 5. Och då får vi att den är ungefär 60,65. Så det är starttemperaturen då. Så om vi fortsätter sen så får vi då att y är lika med 60,65 gånger 1,105 uppe till x. Och nu skulle vi lösa när det här var lika med 500. Bestäm x då y är lika med 500. Så. Och då kan man göra det med Georgia, bara skriva att jag skriver in en funktion som är 500, en funktion som är det där och så vidare. Men jag gör det för hand bara för att jag ändå är igång med det här. 500 delat på svaret där är ungefär 8,2436. Det är lika med 1,105 upp till x. Så tar jag någon logaritm på båda sidorna. Jag tar 10 logaritmen för det tycker jag känns kul idag. Och då kan jag flytta ner x och då får jag sådär och så delar jag med det där sen. Så x är lika med LG av 0,82 det där delat på LG av 1,105. Så jag ska ta logaritmen av svaret delat med och så tar jag med ett gäng siffror därifrån 1,105 17 09 18. Det blev inte riktigt bra. Glömde ju logaritmen där. 8,2436 06, nej just det, delat med logaritmen av 1,10517. Nöjd med det. Och det blev 21,09 minuter. Så svaret är ju 21 minuter efter starten. För att komma fram till det ytterligare ett C-poäng. Och för att ha en god struktur, ett matematiskt språk, väldefinierade variabler. Vi har strukturen, det får helt okej om man stryker någonting sånt där. Vi förklarar lite i varje steg, eller inför varje nytt steg, men inte varje enskilt beräkning i en ekvationslösning. Vi har korrekta matematiska symboler och det går att vi har ett svar som är rimligt. Då får man kommunikationspoängen också. Hoppas jag hinner med den sista här nu. Jag kanske får lägga upp den i en separat video. Vi kollar på den sista uppgiften då. Vi ska bygga en låda papper som ska ha kvadratisk botten och lock. Botten ska vara dubbelt så tjock så det går åt dubbelt så mycket papper till botten. Pappret kostar 5 kronor för 100 kvadratcentimeter och lådans volym ska vara 500 kubikcentimeter. Vilka mått ska lådan ha för att den ska bli så billig som möjligt? Det betyder ju att arean på pappret ska vara så liten som möjligt. Så egentligen så behöver vi inte den här informationen överhuvudtaget, men vi kan ju såklart räkna med den. Vi ska se till så att arean är så liten som möjligt. Då skulle man kunna börja med att rita en skiss av hur det här ska se ut. Vi skulle ha en låda med kvadratisk botten. Så någonting så här ska den se ut. Och så kan man ju definiera sina variabler. Jag säger att x är botten och y är höjden. Så bottens dimension är x gånger x och den är höjden y. Och vi skulle kunna vara extra noga genom att säga att det är i centimeter också. Och så får vi ju reda på att det ska vara dubbelt så tjockt i botten. Så man skulle ju kunna säga så här att arean då
av allt papper som behövs är ju x kvadrat gånger 2 för botten, x kvadrat för där uppe. Och sen har vi 4 sidor som är x gånger y. Förenklat kan vi säga att det är 3x kvadrat plus 4xy. Och lådans volym ska vara 500 kubikcentimeter. Så vi vet ju att volymen är x kvadrat gånger y och det är lika med 500. Man kan få ett C-poäng för att ha sett att arean är så där. Utan att gjort någonting åt y:et där. För det är ju inte lätt att lösa vad det är som är den minsta arean om vi har 2 variabler. För att få nästa poäng på modelleringsnivå så behöver man bryta ut y:et ur den här funktionen och sätta in det där. För det är den här funktionen vi ska hitta ett minimum till. Så nu ska vi se, jag börjar här uppe. Volymen är... Skitsamma, jag börjar om. Vi skriver så här, bryt ur y ur v. Det betyder ju att y är lika med 500 delat på x kvadrat. Så kan vi skriva substituera y i area-funktionen. Det vill säga att arean är lika med 3x kvadrat plus 4x gånger 500 delat på x kvadrat. Där får man ett A-poäng till för modellering. Nu ska vi hitta när det här är som minst. Här kan man göra så att man skriver att man skriver in i GeoGebra. Hitta minimipunkten. Punkt för f av x är lika med x upp till 3x upp till 2 plus, och så kan vi förenkla det där då, så det blir 2000 delat på x. Och så skriver man sitt resultat där. Vad det blev då. Men jag tänkte ta lösningen lite mer steg för steg här. Vi kan ju lösa det här för hand också. Att area-funktionen av x är ju 3x upp till 2 plus 2000x upp till minus 1. Vi kan göra så här att vi tar beräkna a-prim för att hitta extrempunkter. Så a-prim av x är lika med 6x minus 2000x upp till minus 2. Flytta ner minus 1, sänk med ett steg. Det ska vara lika med 0. Och det tycker jag vi har förklarat eftersom det står extrem, att vi ska ta fram extrempunkter där. Nu ska vi lösa den här ekvationen. Då kan vi flytta över den där och så skriver vi den som så där istället. Så kan vi multiplicera upp det så vi får 2000 lika med 6x upp till 3. Dela med 6. Och så tar vi upphöjt till en tredjedel för att få reda på vad x ska vara. Och det här kan man givetvis göra med GeoGebra direkt om man vill det. 2000 delat på 6. Så upphöjt till en tredjedel. Då får vi att x ska vara ungefär 6,93 centimeter. Och så kan vi skriva att vi bestämmer vad y är. Och då kan vi ju använda till exempel den där formen. Och då får vi 500 delat på det här svaret upphöjt till 2. Som var 10,4 centimeter.
Det finns en sak kvar nu vi ska göra. Det är att vi ska försäkra oss att det här är ett minimum. Och då skulle man kunna antingen beräkna och ta andra derivatetestet för hand. Eller så skriver man att Geogebra typ så här, ser i Geogebra att det är ett globalt min i intervallet 0 och så ska vi se vad kan x vara som störst om vi säger att den är väldigt väldigt liten. Det är kanske inte så lätt att se. Vi bara slänger till med det ska vi inte göra heller. För vad är definitionsmängden för det här? Kan man se det på något enkelt sätt? Jag slänger till med att verkligen, om x är större än 500 så kommer inte det här gå. Så det skulle man kunna slänga till med det. Så i grunden då, modelleringspoäng för att komma fram till den där. A-modelleringspoäng för att ha brutit ut och satt in det där. A-poäng för problemlösning för att tagit reda på hela vägen dit och komma fram till det där svaret. Kommunikation för att då ha definierade variabler, en god struktur. Nu kanske inte den här strukturen blir perfekt. Skriv och förklara vad de olika grejerna är. Det är också viktigt att ha med verifiering av ett maximum, att det verkligen är, eller en minimum menar jag, att det verkligen är ett minimum där. Så det var nog allt tror jag. Ni får jättegärna fråga mer om till exempel kommunikationen, det är lite svårt att säga just nu alla olika specialfall där. Fråga gärna mig. Adjö.